Du har säkert hört skapelsetroende påpeka att människan inte kan skapa liv. Det är inte mer att du ska tänka, alltså kan inte liv skapas. Du ska tänka, alltså är liv väldigt svårt att skapa. Och poängen är att eftersom liv är någonting så otroligt komplicerat så krävs en gud för att det ska bli något liv gjort. Även om vi bortser från Ockhams princip som säger att vi bör undvika att blanda in element som ändå inte behövs när vi ska förklara något, till exempel gud, så närmar vi oss åklagarens argumentationsfel. Om vi hävdar att livet uppstått utan gudomligt ingripande så kanske en tänkt åklagare skulle be oss att påvisa hur det här har gått till, vilket vi inte kan göra. Om vi är oförmögna att iscensätta en händelse som vi påstår har inträffat, borde det inte då vara rimligt att ifrågasätta huruvida händelsen verkligen har inträffat? Någon kanske räknar ut att det är en sannolikhet på en mot massor av miljarders miljarder att en händelse har inträffat, vilket rent statistiskt skulle innebära att händelsen inte har inträffat. Det här är åklagarens argumentationsfel. Sannolikhet används för att bilda sig en uppfattning om framtida händelser, inte förflutna händelser. Tänk dig att du kastar en tärning och får en sexa. Enligt samma logik skulle du ifrågasätta sexan med argumentet att det är 83% chans att sexan inte är en sexa, men bara 17% chans att sexan verkligen är en sexa. Och där har du åklagarens argumentationsfel. När det gäller osannolika händelser i naturen, som till exempel livets uppkomst, så måste vi även tänka på att det finns väldigt många tillfällen och väldigt många platser, så en låg sannolikhet är sällan något problem. Det som kan hända, det händer förr eller senare.